Hej på er och välkomna till Geo-vloggen. Nu är vi ute på äventyr. Vi har tagit oss till Nyköping. Och jag står här på en kulle mitt inne i stan och ska leta reda på en cache. Så ni kommer rakt in i äventyret här nu. Vi är på väg till en traditionell med svårighetsgrad 2 och terräng 2,5. Och jag är 13 meter från den. Jag ska ta mig ner lite här från det hala berget. Utan att slå ihjäl mig. Som sagt vad det är halt. Det är en smål. Vi har en ledtråd, sten. Jag ser en sten. Är det den stenen? Hallå? Är det något där? Det är något där. Kolla vad fint. Oj, här var det glitter. Glitter och leksaker och penna och en cowboy. Riktigt still i gömmar där du. Här, den här vill jag åt. En loggbok. Och så behöver jag en penna. Så där, vi ska ge oss på lite gamla myster som vi har löst sedan många år tillbaka. Jag tror det kommer bli ganska jobbig terräng. De har terräng 4 bland annat och terräng 3 tror jag var på någon också. Så fortsätt titta. Och gillar ni våra äventyr så slänger ni in en prenumeration bara så får ni notis om när nya äventyr kommer. Nu har jag återställt gömman och vi ger oss iväg. Vilken otroligt fin dag det är idag. Vi har nu tagit oss ut i skogen och ska leta reda på en cache som vi behöver till D3-matrisen. Den har svårighetsgrad 4 och terräng 3. Det är en myst som jag löste för så här 10 år sedan. Som har legat här ute i skogen och väntat på mig. Det är bara frågan vart vi ska. Vi ska upp där. Vi ska upp för det här berget. Ja, det här kommer bli lite jobbigt. Det är så här riktigt terräng 3 där man får kämpa lite och inte fiska ner det från ett träd. Då har jag tagit mig upp på berget. Det är nära. 5 meter. I den riktningen. 2, 3, 4, 5. Här ska den vara. Här ser jag inget. Det är en enbuske här med något konstigt i. Där sitter den ju. Haha, vad glad jag blir. Kan vi släcka den här luckan i matrisen? Den hade inga bytesaker här. Det var bara en liten burk med en liten loggremsa i. Ska vi ta och hitta en plats? Här har vi den. Hitta pennan då. Där. Inskrivna. Så bra. Återställ. Bara att bege sig ner från berget och vidare till nästa vi behöver. Den ligger ungefär 1 kilometer i den riktningen. Så det är bara att promenera vidare i det vackra vinterlandskapet tills vi kommer fram helt enkelt. Ja, först ska vi ta oss ner på det här berget utan att slå ihjäl oss. Det är stenigt och det kan vara halt. Så är jag nere. Springer vidare till nästa. Sådär då har vi gått på lite och kommit längre in i skogen och ska bege oss rakt in i terrängen en 50 meter och där ska vi hitta en large cache. Det är nice! Den har svårighetsgrad 2,5 och terräng 2,5. Och även denna är en sån här cache som vi behöver till en matris. Kommer faktiskt inte jag ihåg vilken det är. Jag tycker det är lite konstigt 2,5. Det borde man ju ha tagit ganska många. Men den kombinationen kanske är ovanlig för våran del. Vi ska se, det är 20 meter kvar.
Jag sa ju i förra cachen att det var 10 år sedan vi löste de här. Och nu såg jag också att det var 6 år sedan någon var här och hittade den. Det ska ju bli spännande att se om vi lyckas hitta den. Det är ju mycket snö som kan ju ligga under. Det där ser ju ut som ett bra gömställe, vi får kolla vidare. Jag misstänker att den kan vara här inne under granen, så jag ska ta på mig lite mössa och vantar så att det inte får snö överallt. Det var inget här. Jag ser. Vart är den då? Vart kan den vara? Jag tror jag har hittat någonting. Men jag vet inte. Det ligger nämligen någonting under trädet här. Där ligger något. Är det en hink? Ja, det kanske det är. Det ser så ut. Jag måste ju undersöka saken. Det är ju ändå en large cache. Jag måste lyfta på det här trädet. Den är fastfrusen också. Där var den. Ja, jag fick kämpa för den där då. Shit. Här, titta. Loggboken. Och lite små grejer i. Jag hittade någon plats att skriva på bara. 2022 hittade jag sån här senast. Ja, så det är inte 6 år sedan som jag sa förut, utan 4 då. Nästan på dagen 4 år sedan. Jag ska se om jag kan återställa den här. Det är inte lätt. Så där då drar vi tillbaka till bilen för nu är jag avslöjat och måste dricka lite vatten och försöka käka någon lunch. Då är vi på väg till rundans sista cache, strax utanför Nyköping. Vi är en gammal bygdegård. Ska vi se, vi har 78 meter kvar till cachen. Det är en svårighetsgrad 2,5 och terräng 2 på den här. Jag såg någonting i någon logg om att den skulle vara snygg, så vi får väl se vad det är för något. 3 meter kvar. Du sa någonting om gran i gran. Var det en ledtråd? Jag ser massa granar. Kan det här vara någonting? Det ser ut som en såga där. Jag tror jag hittat något. Kolla. Oj. Där är satt den. Frågan är bara hur jag får loss den där. Den är säkert fastfrusen. Ja, jag får pilla en stund för att se om vi får ut den. Till slut kom den ut. Och varsågod. Hon får skriva. Vilken snygg gömma. Det här gillas när folk har liksom ansträngt sig och försöker kamouflera gömman. Tusen tack för att ni tittar på vårt äventyr här i Nyköping. Och glöm inte att prenumerera, gilla och dela inlägget överallt. Så hörs vi snart på nya äventyr. Nu är skrivet klart och vi ska åka hemåt. Hej då!